fina. Jag har sån här mörk. Jag har inte vaknat än. Lust. Idag är det måndag. Den 14 augusti. Jag höll på att säga oktober bara. Men det känns inte så. Preppar mig med en hederlig tatueringsgröt. Och kaffe. Från tatueringsstudion som jag ska åka till idag. Älskar att de har gjort merch. Alltså det är så jävla roligt. Alltså merch, de har muggar och tröjor och så här. Det är så himla roligt för när man får en relation till någonting, spelar ingen roll vad det är. Jag menar, kolla bara på Biltema-tröjorna liksom. Det är liksom, när man har en bra relation till någonting så är det fint att ha grejer därifrån. Typ hoodies och, ja men fan. Vad är fan en hoodie från 2021? När jag tatuerar mig så åker jag till Örebro. Så är det bara. Det är så gammalt. Jag har tatuerat mig hos Ramon och Sandra nu i typ 3 år kanske. Jag älskar den här känslan av att faktiskt åka iväg och ta en hel dag. Dock, jag pallar ju inte tatuera mig lika mycket längre. Alltså lika länge. Jag tatuerar mig max i 4 timmar. Och då är det ju lite så här. Det känns ju att man åker. Man åker liksom 2,5 timme dit. Och 2,5 timme hem. Tatuera sig i 4 timmar. Men det är värt det. Det är värt det. Absolut. Men fan. Man har blivit klen med åren, hörni. Jag vet inte om ni har tänkt på det, ni som tatuerar, att det var lättare förr. Kunde man ju ligga en hel dag och bara mysa. Nu, alltså en halvtimme in, så känner jag, vad fan gör jag här? Nu ska jag, efter att jag äter frukost, så ska jag fixa håret. Sen ska jag väcka Fendi. Hon ska få mat. Vi ska ut och bajsa och kissa. Och sen förhoppningsvis så har Marcus gått upp då. Marcus ska följa med idag. Det är jätteskönt att ha skjuts när man åker långt och tatuerar sig. Jag blir så trött efteråt. Han satt upp och redigerade podd i natt, så han är jättetrött. Vi måste bli bättre på det där. Alltså vi poddar ju när vi har feeling. Vi har ju liksom inte haft någon speciell dag. Men igår kom vi faktiskt fram till att vi måste ha en dag. För vi kan inte sitta på söndag kväll och podda. Och sen ska han sitta uppe och redigera på. Det tar ju kanske 4 timmar för honom att göra. Så ja, det är inte bra. Så nu har vi bestämt att på tisdagar så ska vi spela in. Så imorgon ska vi spela in nästa måndags avsnitt. Men det känns så här, det är mysigt ändå på söndagarna. För då blir det ändå så himla nära inpå att vi pratar. Det blir som en vecka, men ja. Jaja, man måste planera så att det ska gå ihop. Jag har satt på mig världens skönaste outfit. För det är någonting man har lärt sig med åren. Så är det att man inte ska klä upp sig. Alltså man ska inte klä på sig tajta grejer. Och det är så himla skönt att ha lössittande kläder. Speciellt om man ska tatuera typ den del. Ska du tatuera det här? Ja, skitsamma liksom. Men jag som ska göra hela ryggen idag. Då är det skönt med saker som man kanske inte är jätterädd om heller. För det blir ju en hel del kladd. Och sen tips. Preppa med en stor, fet frukost. För din kropp ska palla med en hel dag. Ska vi dricka mycket vatten? Det ska vi göra idag. Och det vet ni att inte jag tycker om. Så. Nu sitter du fast. Vad bra. Marcus fyller ju 35 år i slutet på oktober. Och vi satt precis och pratade lite om vad han tror att vi ska... Vad jag har ställt till med. Ja, men vad fan. Nej, men du började prata för typ en vecka sedan. Om det var någonting med att jag skulle tänka på för nya passet. Och jag bara... För det går liksom ut i oktober. Ja, det gör ju det. Ja, och jag tänkte såhär, först ska jag inte säga något, men jag måste säga till dig, för det är bara du som kan boka det. Liksom. Ja, ja, precis. Mm. Och först fattade jag inte, men sen så bara började jag tänka, vänta nu, varför är du så uppkopplad på att jag ska förnya mitt pass? Och nu är jag såhär, nu blev jag helt nervös för att vi började prata om det, för att det är såhär, jag vet ju vad du kan vara kapabel till, men... Ja, men vad tänker du där med kapabel till? Vad tänker du då? Nej, men jag menar du...
Du är en riktig investigator, du kan hitta en massa saker och du är jävligt påhittig och du vet, jag vet inte vad, är det något lugnt och mysigt eller är det något väldigt genomtänkt och uträknat eller alltså, ja. Fattar. Du vet, det kan vara precis vad som helst. Det är därför det är lika bra att du inte sitter och tänker. Nej, verkligen. För det kommer inte komma på. Nej. Nej. För att det här är jättegenomtänkt. Och jättepåhittigt. Och det kommer inte bli en lögn sen, det kan jag säga. Nej, men det ska bli, jag älskar ju sånt här, jag tycker det är så roligt. Ja. Och ja. Det är lite skräckblandad förtjusning här. Mm. Jag är också nervös. Inför det? Alltså, nej, alltså, jag blir nervös för att jag blir pirrig och det ska bli kul och du vet så här. Men jag blir också nervös för att tänka, ja, men man är alltid så, tänk om inte du skulle tycka om det här. Jag vet, alltså, jag vet ju att du, jag tror att du skulle göra det. Men det är ändå så här, tänk om. Det är en wild guess. Men jag kan säga så här, du får en ledtråd. Vi kommer behöva mellanlanda med ett flygplan. Har vi pratat om det här någon gång? Ja, en sista ledtråd. Alltså, för jag tror inte du kommer göra gissa vart. Så. Nej. För det är ganska ovanligt, om man säger så. Men du kommer att behöva ha med dig solskyddsfaktor 50 plus. Okej. Okay. Ska vi ner i helvetet eller? Precis. Oh. Ja. Okay. Sen får du inte veta mer. Nej. Oh, nej, shit. Då var vi framme. Jag sov i bilen. Vaknade jag av att det var på väg ut. Oh, jag har mensmage och lite stress. No good combo. Känns det inför tatueringen nu då? Alltså, jag älskar Ramon och jag tycker det är jättekul när det är klart. Han är jätteduktig men jag hatar. Det är så hemskt. Alltså, jag är för gammal för det här. Jag har sagt det, innan jag blir 35 ska jag vara klar. Liksom. Det är liksom bara att köra fram, va? Det kan inte se ut så här. Det kan inte vara halvdant, älskling. Men du siktar på att bli färdig med ryggtavlan idag, eller? Nej. Nej. Jag tror fan inte det. Det är halva ryggen, älskling. Okej. Okay. Han trodde typ 2 gånger till. Mm. Jag kommer typ bara göra 4 timmar, max. Men vi sa ju först att vi skulle sluta, sen bara, ska man inte köra lite till? Vi kände bara, men avslutar vi. Sen så bara, nej, vi kör lite till. Så jag körde typ några larv till, jag är så stolt. Men nu är det liksom som att, jag tror det ligger en sushi. Nej, den är dit då. Där, dit. Oh, nu träffade jag precis en lyssnare på poddlyssnaren. Hon sa att det var det bästa som har hänt på podd. Nej. Så kul. Roligt, han är glad. Hon bara, sjukt att du träffade dig här nu. Man bara, ja, ditt garage. Fan, sånt där alltså. Jag älskar när de kommer fram och berättar vad de känner. Det gör mig så. Nu har jag så taggad på att åka hem och fortsätta jobba. Alla möten. Alltså, jag har fått myggbett på hela fötterna. Alltså. Alltså, det här hörni. Så börjar man klia, då är det kört. Jag kan inte ens prata samtidigt. Det är hemskt. Alltså, jag har typ, det är knott. Mm. Det är samma. I alla fall, skitroligt att träffa folk. Och jag känner, men det är inte så ofta man åker så här och träffar på någon. Nej. På de här stora, i Falun, där är det ju oftast hela tiden liksom. Mm. Alltså man går och stöter på någon, eller Dalarna. Men kommer man till annat så här så blir det inte lika ofta någon kommer fram. Men det är skitkul. Fan vad kul. Nu ska vi äta lite sushi. Ja. Det ska bli så gott. Natto är bäst. Är det? Jag älskar natto och sushi. Jag brukar ofta köpa det här när jag tatuerar mig. Nej men! Här har någon lämnat lite Chardonnay. Ja. Men vad trevligt. Det var som fan. Gud, alltså jag älskar när jag får så PR-utskick. Ja. That's my kind of. Kolla någon som är taggad på. Kolla här svansen. Ska du hem? Är du hemma nu? Är du hemma nu, tjejen? Oj, oj, kolla svansen. Oj, oj, oj. Oj, oj. Dig. Hon kan knappt bära sig. Välkomna. Nu blir det matlagningsdags på kanalen. Jag ska laga en kycklinggryt. Nu blir det avbrott i avbrottet. Nej, inte pillat det. Ska du gå och spela trummor nu? Ja. Får vi följa med och kolla hur det går? Ja. Det blev även ett litet musikavbrott här på
televisionen. Jag spelar måndag till fredag. Okej, det är... intro till matprogrammet. Ja, du kan få köra ett intro till mammas matprogram. Mm. Det kommer att vara väldigt högt så ni vet. Okej. 3, 2, 1, kör! Jag ska göra min och Willys pappas kycklinggryta. Den har vi gjort många gånger i våra dagar kan jag säga. Till det här nu så får ni även livemusik i bakgrunden. Men vi behöver en grillad kyckling. En look. Lite morotar, kycklingbuljong. Matlagningsgrädde och lite ris. Och jag köper de här boiling in bag, ja. Så att jag tycker jag är smidigt. Lite kryddor också behöver vi ju såklart. Alltså lite så här, ja, man kan ha dragon om man vill eller... Ja, nej, men alltså det eller vad man föredrar, va? Och sen behövs det vatten också till riset. Ja, yes. Det är inte så jävla noga, va? Nej, man kan lika gärna ta lite cola eller något man har, lite ja. Mellanmjölk. Ta lite här och lite där, va? Det skulle vara gott att koka ris i mjölk. Ja, det är som mjölkmakaroner fast mjölkris. Ja. Jag kommer i alla fall börja och rensa kycklingen och lägga det i en liten butta. Nu har jag rensat kycklingen så det här blev liksom det som blev. Jag ska ta och göra bitarna lite mindre och sen så ska vi ta och hacka en lök. Och sen ska vi fräsa nu massa smör, alltså snåla inte med smöret. Smör, lök och sen ska kycklingen i och morötterna. Tillsammans. Och så ska de liksom mysa ihop sig till en liten, ja, en liten symfoni av känslor. Det vill vi åt. Ja! Nu är det när morotarna och löken har liksom fräsit på lite. Då startar vi riset. Ja. Och sen, för alla som undrar, så är det här en skål med crackers. Det har vi alltid hemma här. Det är alltid med crackers. Nu ska vi stoppa i kyckling, vi ska i grädde, buljong. Alltså det är det liksom inte så mycket mer. Alltså det här är så jävla smidigt och så jävla götta. Här är det i. Varför jag använder grillad kyckling är för att det är så jävla mycket godare. Jag vet inte vad det är, men den är saftigare och smakar mer. Mm, så är det. Ja, mm. Tar vi i grädden här nu då. Hela skiten ska i. Och sen varför jag använder de här, för jag tycker de är mycket mysigare. Alltså det är de här tärningarna, jag vet inte, jag tycker det här är mysigare bara, okej. Okay. Klump! Sen brukar jag även ha i lite soja. Och det är, alltså inte för smaken, utan bara för att jag tycker det blir finare färg. Men nu är frågan om jag har någon jävla soja här. Jo, va? Det är klart som fan man har det, va? Kan man ju bara dra i lite. Bara så det blir lite roligare att titta på. För att den ser liksom vit ut annars. Ja, nu ska väl det här schabraket stå liksom och mysa till sig här nu. Ett tag. Sen har jag haft i dragon. Alltså sån här torkad. Jag vet inte, jag tycker om det. Det är gött. Det är liksom här och... kolla. Hur ser du på ryggen då? Får jag titta. Där uppe ska det vara. Röd. Ja, så går den när man är naken face. Jo, va? Det finns ju... Det är den godaste hamburgaren. Oh, är det på McDonalds eller? Nej. Nej, det är ju Max. Mm-hmm. Aha, vill du äta på Max? Ja, det är den godaste hamburgaren är det i Max. Men tycker du att det är den godaste hamburgaren då? Men du gillar McDonalds mer va? Idag så är det alltså fredag och Ville ska till sin pappa bara ikväll. Och även Fendi ska följa med dig. Ja. Till pappa. För att jag och du är bjudna på personalfest. Ja. Så att vi ska få gå på den. Så vi ska äta lite god mat och vi ska festa lite och ha kul. Så Fendi ska bo hos Robin och Ville. Det känns jättegulligt. Robin såg fram emot som fan. Han bara, det är lilla vecka. Så det, egentligen skulle man jätte om bloggkameran ju. Alltså jag har ju svårt att äta
sånt som är mycket fett och näring i. Alltså typ om det är, alltså en hamburgare som är på Mac, den är ju välgjord, den är ju grillad, det är mycket fett. Alltså vet du, det är mycket, alltså de är så komprimerade, det heter så kompakta hamburgarna på McDonald's. Det är ju ingenting där i, det är ju bara typ luft känns det som. Mm. Ja, så den klarar jag av att äta typ en hel cheeseburgare, till och med nästan en hel Big Mac. Mm. För det är så lite grejer, bara luft och ja så. Och sen brukar jag skrapa bort lite sås. Men här, jag blir ju mätt efter en tugga för att det är så mycket i det. Ja. Det är färska grejer och det, ja men du vet. Ja, dressingen och ja, allting. Nej, fy fan. Så här måste jag ju köpa så här, för ni som inte vet så är jag ju magopererad så här. Gjort en gastric bypass. Och det är ju också, det är skitsvårt att äta fett och sånt. Alltså hamburgare för mig, det är så här, Ja, jag vet du har sagt, det är bara tanken på det kan bli ja. Så här, Så det är inte att jag bara, jag önskar jag kunde äta hamburgare. För det är liksom verkligen någonting jag inte tycker om. Alltså, men så, har du, alltså har du gillat att äta hamburgare? Ja men Big innan? Mac, och det älskar jag fortfarande. Ja men innan med, innan operationen. Ja. Det är Big Mac bara, men jag har inte typ tyckt om. Alltså det är ingenting jag har, alltså pizza har ju varit. Nej. Wow. Det tycker jag jättemycket om fortfarande också. Men annars, någonting jag kan äta mycket av så är det ju sushi om riset är kokt på ett bra sätt. Typ sist, när det inte är för kladdigt. Är det kladdigt då fastnar det i magen, det gör ont. Och sen sallad, det går ju bra. Sån här mat som är lätt. Sånt som är torrt, inte massa göjs på. Men det, du har en god macka på, från Coop. Den med curry. Ja, kycklingcurry. Kycklingcurry rör i och den, alltså den smakar ju så jävligt gott. Mm. Fan. Ska vi dela på den här lilla menar du? Kan jag har ju köpt en, jag har ju faktiskt sytt upp en jättefin kostym från Cavalier, inte Cartier, det är skitigt. Cavalier, ja, jättefin vit kostym som är lite somrig, så här linnekostym typ. Mm. Funderar på om man ska ha den på Gant kostymskor eller, nej men alltså något lite finare typ, alltså något mer så här klänningaktigt. Mm. Jag tror inte att folk kommer klippa sig så mycket. Jag tror att det är ganska laid back. Ja. Men jag är inte laid back. Så det vet ju alla om att jag kommer inte tänka på det. Så ja. Yeah. Nu ska ni få se hur min hamburgare ser ut. Alltså jag tror att säkert många vet att man kan göra så här. Men det är liksom. Åh oh, shit vad nice. Nej men alltså det är gott. Alltså så ligger det ser ut så här. Men sen så tar man liksom, här under är ju jalapeno, avokado och sådär och allting. Mm. Men det är liksom... Salads bowl. Mm, alltså bästa. Det är faktiskt skitgott att göra det med tacos med. Att ja. Man inte kör bröd utan man kör ja. Salladsblad och gör tacos. Det har jag. Nu har jag haft lite krångel med min mage för att jag har haft svårt att äta. Och tror att det är lite, det är som att det inte var något fel på mig när jag var på vårdcentralen. Nej. Alla provar så tror jag att det har att göra mycket med lite utmattningssyndrom. Jag kan känna mig deppig, som igår mådde jag piss. Eller, piss. Jag var ledsen i kroppen bara. Och vet liksom inte riktigt varför. Mm. Och då kan jag ju få lite sämre aptit när jag är lite deppig. Vad fick du för bok då? Alva Blixt, djurkliniken. Det här är ju bra. Kan du handla om en hund? En hund som är sjuk. Vi ska berätta att jag och Ville var på Citygross. Och vi skulle köpa en ny godnattsagebok. Och Ville tycker ju väldigt mycket om att kolla på världen och världsdelar och världens djur och sånt där. Då hittade vi en bok som hette Om världen, del 2. Och jag bara, fan det lät ju bra liksom. Så vi köpte med den och så skulle vi läsa. Jag tänkte, nu är det, för det stod typ att det handlade om... Första kapitlet var liksom så här väsen. Jag tänkte, men det är ju kul att först läsa på om... Vad vi tror det finns och sen får se vad som finns. Och ja, så här. Mm. Kommer hem och börjar bläddra och läser. Då var det typ så här. Gasten, spökgrisen. Som jagar dig tills den biter sönder din nacke. Och sprättar upp dig. Och... Jag bara. Yeah. Vi kanske ska ta att en gris är förkyld i alla fall. Nej men alltså man blev ju. Alltså där kan man inte läsa. Så det är bara för att köpa någon annan bok. Någon som har något tips på bra läroböcker som handlar om världen. Fast det är inte så svår text. För det är det som oftast är. Mm. Idag ska jag för första gången åka till kontoret. Som inte jag har gått in i sen det var inbrott där. För jag har tyckt att det har varit så konstigt. Mm. Men jag är redo. Nu har du varit där med Ville. Och ni har hållit på och städat och fixat. Och gjort i ordning. Ja, så har man nu varit där inne typ något tillfälle.
innan så har det bara känts så här som att man vill bort därifrån. Mm. Men det som var skönt nu när vi var där och fixade var att det börjar bli en skön känsla igen liksom. Ja. Mamma. För det kändes ju typ som att det har varit, alltså det kändes som att det var någon annans efter de hade varit där. Ja. Nej, så det ska faktiskt bli kul att få komma dit och känna det du känner. För att jag kommer så garanterat känna detsamma. Och det är nagis i det här. Men nu måste vi åka hörni, för nu ska du till din pappa och vänta på dig. Till min fader. Till din fader från den här och med då. Oj, vilken pommes. Så, let's roll hörni. Så ska vi se hur det går för Robin. Och vara valpvakt ikväll. Ska det bli mysigt att ha Fendi hos pappa? Ja! Ja! Hej! Ja? Jag har en specialsydd kostym här. Fint. Så jävla fin. Ja. Jag älskar det här, att det är liksom korta ben. Det blir lite sommarkänsla ändå. Nu väntar vi på en taxi så ska vi åka till Haymakers. Vi har en outfit check. Ja. Jag har i den här va? Yes. Köpt på JBC Falun. Vad heter den här då? Cavalier? Cavalier. Och skorna är från Gant. Nicken. Jaguar. Pojkvän. Bög. Nej. Och jag har snackat med Ozzy Osbourne och kör lite... Ossiberg. Ja, precis. Lite så. Nu blir det fest alltså. Nu festar vi. Alltså nu lägger vi ner den här. Hej då! We love you!